Kan du berätta för mig vad Rotary gör här idag? Menar du Rotary som, vad ska vi säga, som förening? Ja, alltså Rotary är ju en internationell organisation. Och de som är med ska egentligen ha en arbetsledande funktion i sitt jobb. Och vad man då ska tänka på, det är att det ansvar man har som ledare inom sitt eget företag, men också över hela världen. Och därför är Rotary en global organisation. Ja, vi säljer ankor för ett ankrace som går av stapeln i eftermiddag här i Västerås. Och behållningen till det här går till att utrota polion i världen. Det finns ju fortfarande länder i världen där polion är ett stort problem. Här i Sverige är vi ju ganska vana vid att polio finns inte längre, men så är det inte överallt. Polio hette tidigare barnförlamning, och som namnet säger så drabbade det barn. Det är en infektionssjukdom som sätter sig på nervsystemet som leder till förlamningar i olika grad. Ja, alltså Rotary är ju en världsomspännande organisation, och Rotary Västerås är ju en del av den organisationen. Och det gäller ju att jobba lokalt och tänka globalt. Det är också en fråga om, vad ska jag säga, ledaransvar. Vi har ansvar för den övriga delen av världen också, inte bara för vårt eget. Och då, för att göra en kul grej av detta, så säljer vi ankor här idag. 20 kronor styck, och med de 20 kronorna så får man pengar som ger vaccin för 4 barn mot polio. Och det är ganska fantastiskt. 594, lyckonumret för idag. Denna anka kommer säkerligen att vara bland de 25 första. Det viktigaste är, vad ska jag säga, känslan av att ha bidragit till någonting. Som jag ibland frågar mig, kan man inte göra någonting för världens behövande människor? Jo, det kan man. Och det här är en väg att göra det också. Men sen finns ju priser som man kan vinna. Du kan komma till Maxi till exempel, du får presentkort på 500 kronor. Det finns också andra saker som du kan vinna. Och ankracet går nu klockan 16:30. Då vi släpper i ankorna från Storbron. Och de ankor som kommer först in nere vid turbinbron, de är det som vinner. Får vi se vad det blir.